PF 8 eller 7. En person har 4,8 liter blod i kroppen. Alkoholhalten i blodet är 0,25 promille. Skriv promille. 0,25. Skriv här. 0,25 promille i decimal form. 0,25 tusendelar. Så har vi 1, 2, 3. Så har vi 0,00025. Blir 2 nollor där. Så får vi 3 nollor blir det. B. Hur mycket ren alkohol har personen i blodet i svarar millimeter? Så ska vi först ha 4,8 liter. Och det blir såhär med 1000 milliliter. Därför att 4,8 kanske jag skriver bara då. Därför att varje liter är 1000 milliliter. Så har vi 4800 milliliter då. Nu ska vi titta på hur mycket är det. Så har vi. Oj, jag har redan. Förlåt. Nu ser ni den att vi har. Vi skulle leta efter. Vad skulle leta? Delen ska vi leta efter. Så delen är lika med. Fyra, det hela. 4800. Multiplicera med andelen i decimal form. Så 4800 multiplicera med noll komma noll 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 25. Så har vi 1,2 ren alkohol. 1,2 milliliter ren alkohol i blodet.